Alltså jag är väldigt oroad för den här stora klimatförändringen som jorden ser, och vi har 5 till 10 år på att stanna upp den här utvecklingen och få temperaturökningar att minska, och vi måste göra allt vad vi kan som står i vår makt att stoppa upp den här globala uppvärmningen och få slut på koldioxidutsläppen, och där måste vi använda den teknologi som finns, det vill säga förnybar energiteknologi, att använda solen och vinden och minska utsläppen. Så det är det vi måste göra. Alltså vi på Saltex, vi lagrar ju solenergi, vindenergi i vårt helt naturliga patenterade saltmaterial som gör att man kan lagra vind och sol väldigt kostnadseffektivt. Så att vi är väldigt engagerade i frågan genom att då implementera och genomföra projekt i världen där man kan då lagra solenergi, vindenergi för att minska klimatpåverkan. Så att vi jobbar med det varje dag. Jag tror att genom att stödja innovationsbolag som Saltex och den typen av företag som vill minska klimatpåverkan, genom att stödja dem med antingen offentliga medel, med nätverkande och få ut den här teknologin i världen, är det viktigaste jobbet. Sen också göra ett attraktivt företagsklimat i Sverige.